jag ska prata om, som ni ser, Boosta din karriär med LinkedIn. Så egentligen sambandet mellan LinkedIn och rekrytering och hur man kan använda LinkedIn för att styra sin karriär mot rätt riktning. Och som jag sa, Emelie Nilsson heter jag. Jag jobbar med sourcing inom IT på Academic Work. Och jag har jobbat på Academic Work i över 7 år och i just den här rollen då i 2 år. Ja, sourcing, vad innebär det? Jo, det innebär att jag jobbar med uppsökande, kompetensbaserad och nätverkande rekrytering. Och då använder jag mycket LinkedIn i mitt jobb. Så därav en föreläsning om LinkedIn. Academic Work, som jag nämnde på engelska, vi jobbar med personaluthyrning och rekrytering. Och det innebär att vi jobbar ju med mycket studenter under tiden man pluggar, erbjuder extrajobb. Men vi är också där när man är nyexad och redo för sitt första, andra, tredje heltidsjobb. Ungefär där någonstans är vår nisch. Och som jag nämnde, IT-teknik och ekonomi är våra största affärsområden. Och vi har supermånga heltidsjobb inom IT just nu. Så det kan vara bra att veta. Så, varför LinkedIn? Jo, fler och fler företag använder LinkedIn i sina rekryteringsprocesser. Det kan vara både som att marknadsföra sitt företag på LinkedIn med en företagssida, berätta vad de gör, posta saker som händer, men också att lägga upp annonser som de söker kompetens, men även aktivt faktiskt söka efter medarbetare. Så det blir vanligare och vanligare, och just trenden med social och nätverkande rekrytering kommer bara växa. Vi på Academic Work idag är 10 personer. Som jobbar bara dedikerat med just uppsökande rekrytering. Och vi kommer bara bli fler. Och det ser ut så i branschen också. Så därför är det bra om man lär sig att marknadsföra sig själv på LinkedIn som kandidat. Så det är egentligen därför jag vill snacka här idag. Ge lite tips för att underlätta sitt nästa karriärsteg. Det kan ju vara så att många av er sitter på jobb idag som ni trivs på jättebra. Super. Då är det verkligen dags att fila på er profil just nu, för att det vill ni inte göra sen när ni väl har kommit på att men nu vill jag vidare. Då vill ni ha en bra profil redan och många kontakter som ni kan dra i och sådär. Och innan jag börjar min lilla session så vill jag bara fråga lite grann, hur många har LinkedIn? Ja, men det är bra. Tur! Hur många har loggat in den senaste veckan? Ja, men det var också många. Grymt! Hur många har blivit kontaktade angående jobb via LinkedIn? Det förstår jag. Ni har säkert förstått att ni är väldigt attraktiva på arbetsmarknaden. Och ni kanske tycker till och med att det är för många som kontaktar mig. Men därför ska ni använda er LinkedIn-profil för att rikta er profil. Så att ni faktiskt får sådana erbjudanden som är intressanta för er. Är det någon där som har fått jobb via LinkedIn? Kul! Häftigt! Kul att höra. Bra, så det finns ju framgångshistorier, så att jag hoppas att ni kommer få vara med om många sådana framåt i er karriär. Karriären är lång, så att det är bra att börja nu. Grovt sett så kan man säga att det finns 3 sätt att använda LinkedIn. Det finns säkert massa olika. Men dels för att få koll på branschen. Få information om företag. Vad händer? Är det några som söker just nu? Vilka jobbar var? Och vad behöver man för kompetenser för att jobba på den här arbetsplatsen? Det kan ju vara att ni har ett drömföretag och sen så kan ni checka av vilka jobbar här? Vad har de för kompetenser med sig in? Och vad kanske jag behöver jobba på för att kunna få möjlighet att komma in på det företaget? Så det är superbra verktyg för att hålla koll på det. Också det mest vanliga kanske, nätverkande. Ta kontakt, nätverka och håll kontakten med bra yrkeskontakter. Det kan vara alla som ni träffar här idag eller när ni är på andra arbetsmarknadsmässor eller liknande. Superbra. Och den som jag kommer att fokusera på idag, just det, ett tips också. Oj, nu handlar det om lite konstigt. Men det är att LinkedIn faktiskt har en app. Jag vet inte hur många som har den idag. Upp med handen, ni som har. Ja, men grymt. Men då är min utmaning idag, resten av eftermiddagen, att använda den appen och lägga till minst 10 pers här idag. Så att ni startar ert nätverkande på ett bra sätt. Superbra. Men den tredje som sagt, som jag kommer fokusera på idag, det är att använda LinkedIn som ett CV i princip. Att bli sökbar och synlig för rekryterare. För att kunna styra er karriär i rätt riktning. Bli kontaktade kring rätt sorts jobb.
Och som sagt, det är kanske många av er som sitter på ett jättebra jobb idag. Men om 3 år kanske ni känner att nu kommer jag ingenstans här. Men då vill ni ju ha en bra LinkedIn-profil och bra nätverk bakom er för att kunna söka er vidare. Mm. Bra, men då sätter vi igång. 3 sätt att optimera din profil. Då kommer jag gå igenom 3 stycken konkreta tips. Det finns ju massa andra sätt. Och ni får jättegärna komma bort och prata med mig sen. Men vi börjar här och sen så blir det lättare att bygga på sin stjärnprofil sen. De här 3 är de jag kommer att fokusera på. Titel och yrkesrubrik som man har. Nyckelord som man använder. Men även aktiviteten och nätverket. Mm. Grymt. Så första då, titel och yrkesrubrik. Det här är ju det första som en rekryterare ser när de söker antingen eller ser din profil. Och det kan ju avgöra om en rekryterare faktiskt väljer att gå in på din profil och läsa mer eller om de inte gör det. Så tänk verkligen här på vad ni använder för ord. Och också tänk på att använda välkända titlar. Det är ju många av er som kanske som jobbar på häftiga IT-företag där man kanske får titel som kodninja eller Java-guru eller liknande, vilket är skithäftigt. Men försök då kanske använd det begreppet, men lägg också till kanske developer eller programmer eller utvecklare. Så att ni faktiskt kommer upp i rekryterarnas sökningar, även om jag själv kanske söker efter kodninjas och Java-gurus också. Men alla kanske inte gör det. Så det är ett tips. Som jag här då, min titel är Sourcer. Och det finns vissa som jobbar inom inköp som också har den titeln. Så därför har jag valt då att specificera lite grann. Så matching talented professionals with great opportunity. Så hoppas jag att folk förstår lite mer vad det är jag jobbar med. Så det är tips. Har ni fått häftiga titlar, använd såklart dem. Men försök också komplettera med lite mer välkända titlar som ni kan tänka er att rekrytera och söker efter. Mm. Bra. Andra tipset, det är nyckelord. Och den här är super viktig. Fundera på vilka nyckelord som utmärker dig, din bakgrund, din kompetens. Men framförallt det som du vill framåt. Om du har jobbat supermycket med Java, men du vill inte jobba med Java längre. Du vill hellre in på .NET. Men försök skriva in de projekten som du faktiskt har gjort i .NET. Eller skriv aktivt att mitt nästa steg ser jag inom .NET-världen eller sådär. Försök liksom använda de nyckelorden som ni vill bli hittade på, helt enkelt. Mm. Då finns det lite olika ställen man kan få in så här nyckelord. Dels presentationstexten. Som jag sa nu, beskriv er bakgrund, er profil, er kompetens. Kanske också en liten del om hur ni ser på framtiden. Vad är ert nästa steg? Och använd hela profilen som ett CV, som jag sa innan. Så beskrivande text genom hela CV:et. Och där att ni får in nyckelorden som ni vill bli förknippade med. Mm. Fyll också i kompetenser. Det här hoppas jag att det är många som har gjort redan. Men när ni gör det så får ni ju möjlighet att fylla i de här som ni vill bli förknippade med. Men också att era kontakter, ert nätverk kan gå in och improva de här. Jag säger att jo, men jag vet att Anna är superbra på Scrum. Och Java då exempelvis. Så ju flera sådana man får, desto längre upp i sökningarna kommer man när rekryterare söker. Så det är också ett superbra tips. Och här kan ni som sagt välja exakt vilka kompetenser ni vill lyfta fram. Yes, fråga. Mm. Jättebra fråga, jag får den superofta. Jag tänker så här, att om man måste välja så skulle jag säga engelska. För vi går mot en mycket mer liksom, internationell värld. Så att jag skulle säga engelska, men det finns ju möjlighet att ha sin profil på olika språk. Så man kan ha den på både svenska och engelska. Det blir lite mer jobb, men det blir inte 2 inloggningar. Utan man kan ha 2 olika flikar nästan, kan man säga. Så om man vill jobba på det så skulle jag rekommendera det. Men annars rikta den på engelska skulle jag säga. Yes? Mm. Antingen så ber de att skriva på engelska eller svenska om det går. Men annars frågar de, är det okej att jag översätter den här till svenska eller engelska beroende på? För det är klart att man vill ta del av dem i båda profilerna i så fall. Så fråga, och det är väl oftast rätt... Okej, för de som ger rekommendationer att det är klart att du ska använda det på flera språk. Nej, du gör det inte. Du kan ha det på svenska också. Yes. Var det någon mer fråga? Jag såg någon hand uppe. Nej? Bara vinka till. Ni får ställa frågor hur mycket som helst. Det blir bara bättre, för då riktar jag min information till vad ni vill veta. Mm.
bra. Så att egentligen det här med nyckelord, ju fler gånger nyckelord kommer upp på er sida på något eller ett eller annat sätt, så ökar det er chans att komma långt upp i rekryterarnas sökningar. Så nyckelord, superbra. Så på nästa slide nu så kommer ni få se hur det kan gå till när en arbetsgivare eller en rekryterare som jag då faktiskt söker på LinkedIn. Här använder jag LinkedIn då för att göra en superlätt sökning. Dels developer and Java EE, inte webb. Och det här kallas en booleansk söksträng, vilket innebär att jag använder and, or och not för att bygga någon sorts ekvation på, för att försöka rikta in precis den profilen som jag vill ha. Så här vill jag ju då såklart ha en utvecklare som kan Java EE, men som inte jobbar mot webben alls. Och jag har också ringat in ungefär vilken experience jag vill ha. Så att upp till 5 års erfarenhet bör den här personen ha som jag letar fram. Så här kan det se ut. Och på nästa slide så kikar vi lite på hur sökresultatet ser ut. Mm. Här kan ni se då 73 resultat. Och här vill man ju såklart komma så långt upp som möjligt. Jag som sitter aktivt och jobbar med uppsökande rekrytering alltid kollar ju självklart igenom alla sidor. Jag skulle inte vilja missa en enda en, men de som har lite mindre tid att lägga på det här, som bara vill få ut 5 bra kandidater snabbt, de kanske inte hinner gå igenom alla sidor. Så här vill man ju hamna så högt upp som möjligt. Mm. Och självklart så när man får upp den här sidan som jag då, så är det ju bild och namn och allting. Men nu har vi tagit bort det för att inte det ska synas. Så på nästa bild nu så går vi in på hur det ser ut på en sån här persons profil. Mm. Här ser ni då en kandidat som hamnar väldigt långt upp på sökningarna. Och om vi tänker på de sökorden som jag hade, developer and Java EE, så förstår man ju rätt snabbt varför den här personen kom högt upp på listan. Java EE kommer upp redan i titeln, vilket är superbra, och även i presentationstexten. Och personen får in ordet developer 5 gånger, tror jag det, bara på sina första 2 tjänster kan man säga. Superbra, och jag tycker inte att det känns liksom krystat eller för mycket ändå. Så det här är verkligen ett tips som jag vill att ni tar med er. Var inte rädda för att på er erfarenhet och skriv in vilka projekt ni har varit inblandade i och vad ni har använt för tekniska verktyg där. För det innebär ju fler nyckelord helt enkelt. Och det blir inte tjatigt. Det gör bara att man får en bättre bild av er profil och vad ni skulle kunna vara intresserad av. Och det är också positivt för er, för då kanske det blir så att de som kontaktar jag faktiskt för rätt sorts tjänster och inte så här, jag är en Java-profil. Varför får jag ett mail om .net? Eller tvärtom. Mm. Så verkligen tips där. Använd nyckelord och tänk på er profil som ett CV. Försök säga så mycket som möjligt. Yes! Det här är, jag brukar inte göra såna här sökningar, men jag ville mest få in liksom, att man kan skriva något. Och skulle man då, det kan ju vara att den här personen har 10 års erfarenhet av Java EE, men han har jobbat på ett företag som heter Webpartner. Ja, men då går han bort. Så att det är ju egentligen ingen bra sökning, men det är så här det kan se ut. Så att mina booleanska söksträngar brukar ju vara kanske så här långa på ett A4-sida. Liksom. Så att jag försöker snappa upp alla profiler. Men så här skulle det kunna se ut för någon som bara gör en snabb sökning. Så det är klart att man kan falla bort där om man har jobbat med webb för 15 år sedan. Tyvärr. Svarade jag på din fråga? Ja. Bra. Någon annan som har en tanke? Nej? Bra. Men det som jag vill som sagt att ni tar med er här. Beskriv er vad ni gör. Era projekt. Och även, det behöver inte vara att ni har en anställning idag, utan privata projekt, det är super intressant. Det behöver inte vara ett projekt som har gått superbra, utan det kan ha varit något som failade totalt. Men då skriver man in det, så får man ändå en känsla för att men här finns det driv, här finns det ambition att lära sig. Även om det inte gick så bra just den här gången så finns det där, och det säger rätt så mycket om en person. Mm. Bra. Den tredje punkten som jag tänkte gå igenom, hur man optimerar sin profil, det är egentligen det här med hög aktivitet och vilken storlek man har på sitt nätverk. Och på LinkedIn är det ju verkligen så att ett stort nätverk och hög aktivitet lönar sig supermycket.
Och varför? Jo, för att när man gör en sökning på LinkedIn så använder LinkedIn sig av massa olika algoritmer för att få fram sökresultat. Och de vågar jag inte ens med på att försöka förstå. Men det kanske ni gör bättre än vad jag gör. Men det som är viktigt, det är just det som jag pratat om innan. Titel och liksom yrkestitel som man har i början. Men också just det här med nyckelord som vi har gått igenom. Men också då hur aktiv man är och hur stort nätverk man har. Tänk att alla de som ni lägger till, de blir era förstahandskontakter. Men den personens kontakter blir era andrahandskontakter. Och sen så finns det tredjehandskontakter. Och sen kan man också vara connectade genom vilka grupper man går med i. Om man går med i Young Java Developers eller liknande, då kan man vara connectad därigenom också. Även vilka företag man följer. Så det finns många sådana aktiviteter man kan göra för att också smala in sin profil och rikta den mot rätt väg. Yes. Ja. Där får man egentligen välja själv. Jag brukar alltid gå in på personens profil, kolla, men är det här en person som rent krasst jag kan ha nytta av och den kan ha nytta av mig? Kan vi ha ett yrkesmässigt utbyte nu eller framåt? Ser jag det som att ja, men det skulle vi nog kunna ha, då lägger jag alltid till. För då tycker jag att det är intressant. Men är det bara så som du säger, men jag vill inte ha kontakt med rekryterare för att jag vill stanna på mitt jobb forever. Då kanske man inte behöver lägga till. Och sen så är det också att jag skriver ju alltid en personlig på något sätt motivering eller hälsningstext att jag har lagt till dig eller jag vill bli kontakt med dig för att. Och där kan man också utvärdera, men är detta rimligt? Tycker jag att det låter bra? Vill jag ha en kontakt i yrkesvärlden som skulle kunna hjälpa mig till mitt drömjobb eller inte? Och sådär. Men det finns ju jättemånga som bara trycker lägg till. Och där man inte får någon sorts info om varför ser du att vi ska vara kontakter. Och de kanske inte är lika intressanta att connecta med, skulle jag säga. Sen kan det vara de som man har mejlat med sen tidigare och sådär. Som man känner igen och då... Där får man ju också bestämma, men jag skulle säga att jag tackar ju nej till jättemånga. Även om jag har ett syfte med att vara på LinkedIn och ha många kontakter så tackar jag också nej till väldigt, väldigt många. Som jag inte ser att men vi kommer inte kunna ha något utbyte. Svarar det på din fråga? Ja. Precis. Ja, nej, och det beror nog helt på hur du ser att du vill använda LinkedIn. Vill du ha dem som du verkligen har jobbat med? Du vet att Anna är bra på Java, så därför liksom vill du vara i kontakt med henne och att ni ska vara i ett samma nätverk. Men det kan ju också vara att man ser det långsiktigt. Hur kan jag interagera med den här personen framåt? Så det får man nog avgöra helt själv, skulle jag säga. Hur vill jag använda LinkedIn? Vissa ser ju det som väldigt privat, nästan som Facebook, att jag känner inte den här personen eller sådär. Och jag tycker kanske inte att man ska tänka på LinkedIn som det, utan det är ju ett yrkesnätverk. Och det är meningen att man ska nätverka och skapa kontakter i yrkesvärlden som man kan ha ett utbyte med. Men som sagt, det är helt upp till var och en. Så där får du nu bara känna av, helt enkelt, skulle jag säga. Förlåt om det blev ett flummigt svar, men ja, så får det vara. Yes! Exakt. Och så kan det ju säkert vara. Så är det ju säkert. Men där får du också göra en avvägning. Kan jag ha nytta av den här rekryteraren? Och har rekryteraren faktiskt ett intresse av mig? Jag lägger ju aldrig till folk bara för liksom, anledningen av att jag vill ha tillgång till den personens nätverk. Utan jag riktar ju mig väldigt mycket mot specifika personer. Men du har en jättespännande profil. Jag vill ha kontakt med dig. Sen får ju det andra vara en bonus. Skulle jag säga. Men det är också så här, där får du avgöra själv. Att om du känner att den här rekryteraren, det klingar inte bra. Liksom. Då får du avgöra om du vill lägga till eller inte. För det finns ju sådana där ute också. Och det finns säkert de som bara lägger till för att, som du säger, utöka sitt nätverk. Och då är det kanske inte rätt. Då kanske inte de jobbar på rätt sätt, skulle jag säga. Och där kan du alltid ställa frågan tillbaka. Ja, men tack för din kontaktförfrågan. Men hur ser du att du kan hjälpa mig? Och så får väl den personen stå till svars för det. För där skulle i alla fall jag alltid ha ett svar i alla fall på det. Så att
ställ lite krav i så fall om ni känner att nej, men nu är du den 10:e rekryteraren som lägger till mig den här veckan. Vad kan du göra för mig? Absolut. Inga konstigheter. Mm. Grymt. Ska se om jag har missat någonting här. Mm. Nej, men det är ungefär det. Som jag nämnde lite snabbt också, liksom medlemskap i grupper och vilka företag man följer, det är också lite, ja, det påverkar också vilket nätverk man har och hur man kommer upp i olika personers sökningar. Så det är bra att tänka på. Följ de företagen som är intressanta. Som kanske, det behöver inte vara att här vill jag jobba, men det kan vara att de här har väldigt spännande produkter eller ja, här vet jag att personer trivs när de jobbar där och sådär. Det kan vara allt möjligt. Mm. Bra. Just det. Innan jag ska summera nu så har jag ett litet tips faktiskt på en ny funktion på LinkedIn. Jag tror den är några veckor gammal bara. Och här kan man faktiskt gå in på sin profil som jag har gjort här. Klicka in på jobb och sen så inställningar. Och här kan man klicka i ifall man faktiskt är öppen för nya möjligheter. Vilket är superbra om man faktiskt är det. Och vill få lite extra mycket kontakt från rekryterare för att känna av hur ser marknaden ut och sådär. Ja? Det syns inte för liksom vanliga människor eller din. Det syns inte för din arbetsgivare exempelvis. För där är någon algoritm som går in och säger att om Louise skulle ha den på sin profil och vi jobbar på samma företag och jag sitter och söker, då kommer inte jag få upp henne för att LinkedIn känner av att vi jobbar på samma företag. Så att på det sättet är det bra. Sen kan jag inte svara på, för den är ny så jag vet inte hur mycket den funkar och sådär. Det kanske finns lite barnsjukdomar kopplat till det här, men det är ju en superbra funktion om det faktiskt är så att men nu vill jag veta vad som finns på marknaden och höra från lite olika rekryterare, för då innebär det att ni kommer högre upp i sökresultaten och syns mer. Och då kan ni också välja här, men vad vill jag ha för sorts tjänster egentligen? Ja, jag vill bli kontaktad, men jag vill inte bli kontaktad kring sådana här tjänster, utan det är det här som är intressant. Och då kan man välja det. Och man kan också fylla i längre ner hur lång uppsägningstid man har och liknande. Lite andra sådana funktioner. Så att, ja, jag tycker det är en bra funktion om det så att man söker aktivt. Mm. Men annars, som sagt, en liten summering på det vi har pratat om. Som sagt, de här tre optimeringstipsen är ju verkligen bara början. Så kom jättegärna bort och prata med mig om ni undrar någonting mer. Men det som vi har snackat om, det är ju liksom yrkestitel, nyckelord som är superviktigt, men även då aktiviteten och nätverket. Så tänk verkligen på det. Fundera en extra gång vilka titlar ni använder så att ni inte bara har kodninja eller Java-gur på er profil, utan försök vara lite mer vanlig där, om man får säga så. Och som sagt, fundera på nyckelord, våga använda de här på flera olika ställen. För ju fler ni använder, desto längre upp kommer ni. Och det ska ju vara med liksom rim och reson också. Det ska inte vara att man bara skriver Java 15 gånger på rad. Utan det ska ju såklart vara, det kan man göra, då hamnar man säkert högt upp. Men det kan ju inte så seriöst heller. Så att, men det krävs nog rätt mycket för att det ska kännas för mycket, tror jag. Ja, och vara aktiv och skapa ett stort nätverk. Beroende på hur ni själva känner, om ni vill ha ett stort nätverk eller inte. Och som sagt, min utmaning. Använd appen och börja redan idag och skapa ett nätverk. Tänk, liksom, bara alla ni som är här idag. Tänk vad ni är om 1 år, 3 år, 5 år. Vilken jävla grej om ni har kontakt med varandra. Som ni kan hjälpa varandra i karriären och sådär. Superbra. Mm, det var faktiskt det jag hade. Tack.